Hejsan! I den här videon tänkte jag göra en Moa svarar. Jag har fått lite frågor på min fanpage här. En bild här så är det 13 frågor. Så vi tar dem. Första frågan. En pinsam sak som har hänt dig. En pinsam sak som hände på idag. Ja, men ändå. Vilket ni runda på Skype. Men det hände en pinsam sak idag. Jag ska studera mockan för jag gillar en kille. Ja, jag fick en tunnel där. I alla fall. Då stod jag maten. Eller jag ska hämta in mat. Så springer jag så här jättefort. Så ser inte jag att han står där som ska ta med mat. Och då springer jag in igen och typ bara nästan faller bak och bara Aah! Han bara och jag bara oj förlåt, det var inte meningen. Han bara det är lugnt. Nej, det var inte illa mig, inte du heller va? Jag bara nej. Så bara jag bara och liksom det där var jättedumt. Ja. Hur gammal är du? Jag är 13. När fyllde år? Jag fyller år den 17 december. Och de som frågar att frågorna heter Very Weird Tour. Så för dem finns det. Sen är det Tilde official. Vi får in. Och på nästa. Skulle du kunna ligga med killarna i det? Alltså det beror på om man menar till min favorit. Så kanske det är inte min favorit där. Kanske. Nej. Vem är snyggast efter den tycker du? Alltså jag tycker typ alla är snyggast. Men typ Oscar Felix kanske? Ja, så borde det samma mig. Nästa fråga. Och så ställer den här frågan heter Sofie med så in och Sofie stod där med så in då. Vilma Frankie den här frågan. Vad är pinsamt som hänt dig? Det har jag frågat. Sen skriver jag frågan till. Om inte du heter Moa, vad skulle du heta då? Alltså, innan jag blev döpt Moa så skulle jag inte heta Josefina. Mamma och pappa kunde inte säga vad jag skulle heta. Men jag heter Josefina i ett annat namn. Bästa som hänt dig? Jo, att den här killen jag är lite kär i. Han och jag är kompisar nu. Och det bästa som hänt mig var ju på bokreleasen med det. Eller boken alltså jag minns när ja jag vill säga jag bestämde favorit-youtuber Manfred, Hampus Hellström, massa som då hela internet, Mrs. Bell och sådär. Favoritnamn typ vad var det för? Men typ Isa, jättefint skrev. Men så finns det här. Detta minne. Det var ju på bokreleasen, eller jag menar bokreleasen och på boksignering, alltså det var bästa dagen i hela mitt liv. Först bokreleasen så kollade Felix nästan hela tiden. Jag bara satt och grät, bara kolla. Jag bara kolla och mamma satt och bredvid mig. Hon bara Moa, ta det lugnt. Jag bara nej. Och sen när var boksigneringen då. Det är liksom så han bara jag vet inte vilket namn du har. Jag bara tack. Så man var jättestolt när jag gick därifrån. Favoritcitat. Jag måste söka. Jag kan kolla lite så här. Citatet gillar. Jag skulle lite juice från Starbucks.
Google, jag har inte Google på min telefon. Vad ska jag vara? Ta. Det här är min favorit. Titta inte framåt, inte bakåt, för då trillar du. För då trillar man liksom. Nästa fråga. Favoritskådespelerska om du har. Nej, tyvärr, jag kan skådespelare har jag inte spelat här på sig. Favoritfilm och serien. Favoritfilm Harry Potter, alltså liksom. Serie typ hela, alltså precis Liars. Så är det fotosidan. Nästa fråga. Om du väljer en av bakterierna på varsin plats, då skulle du vilja välja en att krama, en att kyssa, en att sjunga med och en att ligga. Jag vet inte. Jag kanske skulle vilja krama Omar, kyssa Oskar, sjunga med Olje och sjunga med Felix. Tycker om Tumblr. Ja, det är. Vad är det? We hear it for you. Jag tror inte det. Jag vet inte. Tycker du om det regniga dagar? Nej, alltså spöregn nu. Det här med att det bara haglar spöregn liksom. Har du smakat senapsgas? Jag tycker nu. Nej, jag tror inte det. Det var en till fråga här. Beskriv hur mycket du gillar kurrandare. Det är ingen fråga, men okej. Ja, alltså om man ska se 1 till 10, 1 till 100, då är det 100. Eller 99, alltså jag har patent lite på och nu ser jag liksom, där har jag, gud, där, men där, men vi tvärtom liksom. Men, gud, hur gör man den där? Ja, där ser jag att jag har en tavla av hundare. Nu har jag ju fulla med dörrar och sånt där. Så, ja. Det var de här frågorna. Den här frågestunden blir väldigt lång. Så det var den här, kolla. Frågestunden så hörs vi i nästa. Och förlåt, visst är det rörelse med igår, eller inte jag, men den kommer till upp video. Men ha det bra så hörs vi.